Vi ska göra en splits, treslagen lina, en Polaropes Superior. Och den passar då utmärkt till förtöjningslina. Och det första jag gör en markering på cirka 20 cm. För det är längden på splitslinorna. Sen öppnar jag upp kardelerna. Tejpar dem noga. Så har jag min markering på 20 cm. Då ska vi göra vårt öga på våran treslagna polyester superior lina. Storleken så. Göra först en låsning. Så att jag tar mittenlinan från vänster till höger. Så. Så vi noga håller i det andra. Vi vrider ett kvarts varv. Tar den vänstra linan. Samma sak där. Tvinnar den. Vänster till höger. Håller i. Tar den högra linan. Går under. Tvinnar ihop den. Går under. Där har vi själva starten. För då blir det en låsning av den här splitsen. Den är passad ypperligt till när man har kås. Men även då en vanlig ögonsplits. Sen fortsätter vi. Då ska vi över, under. Då börjar jag med den i mitten, den röda. Vrider ett kvarts varv, tar den vänstra. Vrider tillbaks. Drar till den. Det är viktigt att man inte drar rakt utåt för då får man en försvagad splits. Man drar mera utåt sidan. Fortsätter vi med min röda mitten. Över och under. Går till vänster. Ta min blåa, över och under. Vrider tillbaks. Och noga med att sträcka till de två redan i dragna så man inte fastnar. Fortsätter vi till vi gör fyra stycken instick. För att få en väldigt
hållfast splits. Man vrider och drar till den. Så gör vi vårt fjärde. Så, skulle man egentligen kunna sluta där med att kapa av dem, men jag tycker att det är snyggare med en avfasad splits. Så att då låter jag min röda hänga kvar. Jag tar den högra gula. Och jag tar min blåa. Och jag avslutar med min blåa. Så. Då ska det se ut så. Och då är det färdigt för att kapa. Och då kapar man cirka 5 mm utanför splitsen, så att den har möjlighet att kunna krypa in lite grann när den dras åt riktigt. Sen är den splitsen klar. Nu ska jag göra en splits, treslagen lina, en Polaropes Superior. Och den passar då utmärkt till förtöjningslina. Och det första jag gör en markering på cirka 20 cm. För det är längden på splitslinorna. Sen öppnar jag upp kardelerna. Tejpar dem noga. Så har jag min markering på 20 cm. Då ska vi göra vårt öga på våran treslagna polyester superior lina. Storleken så. Den röda mittenkardelen förs in ifrån vänster till höger. Den vänstra blåa kardelen förs in från vänster till höger. Den högra gula kardelen förs in även den ifrån vänster till höger. Den röda kardelen förs nu från höger till vänster. Likadant görs med den blå och gula kardelen. Fortsätt med detta 4 instick. När du kommit så här långt återgår vi till filmen för en repetition som visar dig avslutningen på splitsen. Skulle man egentligen kunna sluta där med att kapa av dem, men jag tycker att det är snyggare med en avfasad splits. Så att då låter jag min röda hänga kvar. Jag tar den högra gula. Och jag tar min blåa. Och jag avslutar med min blåa.
Så. Då ska det se ut så. Och då är det färdigt för att kapa. Och då kapar man cirka 5 mm utanför splitsen. Så att den har möjlighet att kunna krypa in lite grann när den dras åt riktigt. Sen är den splitsen klar.